Det är den här fantastiska gubben du hade, ja. Mm. Jag tycker stolen är riktigt väl designad. Tack. Alltså kojan är jättebra. En kattkoja eller hundkoja. Det är en kisse alltså. Faktiskt, du får till med piprensare. Japp. Alltså, du är bra. Mm. Vad är detta? Aha, det är maten, va? Är det skålen? Det är vatten. Det är vattenskålen. Och så har du... Och så har du satt sådana blåa... Jag fattar. Ah, och så är det en liten... Till. Så är det sängen. Och så är det täcket, va? Mm, detta är täcket. Det är täcket. Jag har gjort den av... Ah, så du byggt den med... Oh. Mm. Tufft. Avmjukt. Det är bra. Ah, det är nice. Jag skickar det här till mormor. Det här blir jättefint. Vänta. Vänta. Jag får ge en kugg. Ja, som du gör så. Ja, just så kan man... Detta är också en kattlåda samtidigt. Wow. Ah! Detta är samtidigt en kattlåda. Kolla. Just det. Med riktig jord. Med riktig jord, ja. Inte illa. Okej. Nu tar vi oss och gör oss i ordning tills mamma kommer. Det luktar ovanligt gott här inne. Gör det, jag får se. Det luktar liksom inte som vanliga kattlådor. Nej, tack. Vilken tur. Så. Och så kan man... Du kan stänga det, ja. Jättefint, min finning. Vi tar och borstar tänderna och kojar oss innan mamma kommer. Mm. Okej. Okay. Då så.